Då ska ni vara hjärtligt välkomna och ända nerifrån Malmö har vi med oss Rebecka. Hej Rebecka. Hej, du glömmer inte Agnes, va? Och Agnes är också med. Det är ju jättehärligt. Och jag har en Dexter som brukar vara här och smyga runt, men just nu har han gått och lagt sig på någon annanstans. Vad mysigt. Det är ju perfekt med en liten hund när man sitter och jobbar hemma, för jag antar att du sitter och jobbar hemma mycket. Ja, hela tiden. Senaste 13 månaderna. Så att det var lite så här, hund nu eller aldrig. Ja, som känns det som en tredjedel av Sveriges befolkning skulle jag tro. Ja, precis. Det är nog inte lätt att få tag i hund nu längre om man inte Nej. redan. Nej, men precis. Och jag har varit noga med att hon inte skulle bli en pandemihund. Okej, okay, japp. Vad innebär pandemihund? Att det... Kanske en sån med lite ångest när man lämnar dem och så. Ja, just det. Så du får träna lite på det. Så Ja, smita det har ut vi gjort. ibland. Det är hon Ja. duktig på. Ha, JavaScript-utvecklare titulerade du dig som nu på Jabra. Och Ja. det var så du dök upp här för min radar. För du gick ju, vad konstaterar vi här nu? VP14 sa du va? 14. Ja. Och du gick 3 år. Så du gick ut 2017-ish där någon gång. Och du berättade här, för du har ju varit på en spännande bransch innan. Vi kan vänta lite med Jabra, så kan vi bara... Vad gjorde du direkt när du gick ut? Hur var det att gå ut? För det undrar ju alla. Alla är ju jättenervösa när man kommer ut. Åh, vad ska hända? Kommer jag få jobb? Hur ser det ut? Hur kändes det för dig? Ja, nej, men jag håller med. Det var jag ju också. Och jag till och med var så pass nervös att jag sökte jobb som personlig assistent under sommaren. Så att jag skulle vara säker på om jag behövde göra lite uppgifter till jobb och sånt. Att jag hade tid på mig att göra det under sommaren och kunde ta god tid på mig att söka jobb. Men ändå kanske tjäna lite slant då. Men det behövdes inte. Jag jobbade en gång tror jag på sån här lite provgång och sen fick jag jobb så att jag var tvungen att säga upp det sommarjobbet. Och jag fick jobb genom en konsultfirma eller rekryteringsbolag menar jag. Så att Framtiden hette de. Just det. Så att jag var anställd hos dem det första året. Och sen företaget jag jobbade hos sa då att nej men vi vill ha dig för oss själva då. Så då gick jag ju liksom, då bytte jag jobb. Men jag stannade ju kvar på samma företag och hade samma arbetsuppgifter. Just rekryteringsfirma, ja. För de kommer ju nog många att märka av, för de brukar, nu minns jag inte hur det var när du pluggade, men jag vet att de senaste åren så har rekryteringsfirmorna hört av sig till universitetet, för det är ju som så att personuppgifter och sådana här saker som vi har på studenter är ju faktiskt offentliga handlingar, så att de kan man begära ut som registerutdrag, och då kan man få ut telefonnummer och sådana här saker. Och ska jag säga det också då, för att det är ju inte alla som vill att man ska bli uppringd av en massa rekryterare tidigt. Och det enda sättet vi har kommit på att man kan lösa det där, det är helt enkelt att gå in i LADOK och se till att plocka bort sitt, så att man inte har något telefonnummer där. Det är ju jättedumt, för då kan man inte vi kunna nå er heller om vi skulle behöva, men ja, tyvärr så är ju offentlighetsprincipen ganska stark i vissa fall. Så. Ja. Men i ditt fall var det ju bra. Nu kanske de inte fick tag på dig så, men det var ju ändå bra att ja, de hittade Ja, dig den gången. och rekryterare kommer ni aldrig bli av med. Är det så? Det är alltid en, två meddelande i veckan på LinkedIn. Så att det är bara att vänja sig. Ja. Så. Men känns det inte lite kul också? Känner man inte sig lite uppskattad? Jo, såklart. Det är roligt när större företag tar kontakt med en. Jag har både pratat med Spotify och Klarna Ja. som lite större. Men jag är inte så sugen. Jag är en lantis. Så Du jag är gillar inte så Skåne sugen också. på så jag är inte sugen på att flytta till Stockholm alls. Nej. För nu bor du i Malmöregionen, men jobbar nu på andra sidan sundet. Eller ja, det beror på hur man ser det, kanske. Precis. Vad gör du på... Berätta först, vad är Jabra för någonting? Det är kanske många som känner igen det namnet. Ja, jag tror de flesta känner igen oss på grund av våra hörlurar och headset. Men de håller också på med hörapparater. Och det är det de började med faktiskt.
De är över 150 år gamla, själva företaget. Ja. Är det danskt från början också? Ja, det är Mm. det. Det är det. Så ja, Ja, men det utvecklas nya grejer hela tiden. En av de senaste grejerna som inte är ute än är en kamera. Tappar typ jag allt orden i bara för ett det. grej Ja, för så här videokonferenshistoria eller? Ja. precis. Som också då gör så här fisheye så att man ser hela konferensrummet. Japp. Och det blir ju mer och mer, även när vi kommer tillbaka till kontoren så kommer det ju bli mer och mer att vi är vana vid att jobba på distans. Så att det är lättare att kanske då skapa kontakter internationellt för att vi är vana vid det. Just det, och Ja. då, nu kom jag på när du säger så, just det, Jabba, för det är nog där jag har mycket kommit i kontakt med Jabba, för jag tror vi har någon form av rund bordsmikrofon som vi har använt när vi har föreläst och så, som är väldigt, väldigt bra på att ta upp rumsljud rent allmänt och som har funkat väldigt, väldigt bra. Så kul. Men då tänker jag så här, okej, okay, hörlurar och Jabba-skript, det här känns inte som att det här hänger ihop på något sätt, utan när vi har liksom diskuterats, eller när jag har pratat och intervjuat tidigare studenter här så har det ju varit mycket konsultbolag, rena IT-bolag och så här, men det här känns ju inte direkt som så mycket mjukvaruutveckling, eller hur är det? Nej, jag förstår vad du menar. Det var lite så jag tänkte också från början, var blir min plats här? Men det finns de har gjort ett Chrome-plugin, Chrome Extension, som i princip översätter koden i hörlurarna som då blir kopplat med datorn i USB-sticka eller Bluetooth. Översätter det till JavaScript Mm. så att jag kan få tag på det i webben. Yep. Och då kan jag plocka upp saker som till exempel hur mycket jag pratar, hur mycket jag är tyst, bakgrundsljud. Så det är mycket det jag sitter med just nu. Håller på att göra ett litet plugin till folk som sitter och svarar i telefon och sånt med stora servicecenter till exempel. Och så ska jag presentera för dem, ja du var tyst 10% av samtalet, vilket kanske är Ah. normalt för Sverige och så, eller den svenska kulturen. Och så kan jag säga att nu sitter du i alldeles för bullrig miljö. Om de till exempel sitter hemma och har en hund som skäller eller barn eller så här, så får man säga till dem, nu får du flytta på dig för att din kund hör inte dig ordentligt. Men det låter ju som att det skulle vara intressant, inte bara för callcenter, utan för hela liksom den här miljön vi sitter i. Alltså allt ifrån streamingprogramvara till olika typer av mötes, alltså Zoom och Teams och så vidare Ja, också. precis. Så jag gör bara så här små specifika grejer just nu, men vi håller på med någonting som vi kallar Jabra Plus, som blir liksom helt och hållet online. Som vem som helst kan öppna och ha i bakgrunden när du till exempel sitter i samtal så som vi har nu. Och så spelar den in eller hämtar data ifrån headsetet och gör lite fina grafer och så med det. Det låter ju så här, alltså det låter så här ljudanalys och grafer och grejer. Är det mycket? Det känns som det blir ganska matematiskt tungt fort, eller hur ser det ut? Ja, det blir lite big data av det hela, det blir det. Och det är ju mycket av det jag sitter med nu, att veta hur jag ska få fram den relevanta informationen från det jag plockar upp och från headsetet. Så ja, det blir en del matematiska, men det är inte lika farligt som på förra jobbet när vi satt med bolån. Jaha, ja just det, då var det mycket ekonomi, så Ja. ja, lite mer att räkna Och då på var det ju, då handlade det om andra folks pengar. Det finns inget, du har inte då får vi något väl inte göra spelrum att fel. göra fel. Nej, Nej. precis. Ja, men vad kul. Hur ser en dag ut för dig? Nu är det lite speciellt nu. Har du ens varit på, har du varit på kontoret överhuvudtaget? Eller har du alltid suttit liksom hemifrån nu, sedan du började? Ja, och om man räknar med min intervju så har jag varit där 3 gånger. Ja.
Men hur har det varit då? För vi hade Madde här tidigare också som var i samma situation och gick ut förra året då och började på ett nytt jobb. Och liksom, hur har onboardingen och allting fungerat? Hur har det varit? Har du liksom kunnat få kontakt med kollegor och sådana här saker? Eller har det blivit, hur har det känts? Ja, alltså jag är inte så bra på danska som jag hoppades på att jag skulle bli. Planen var ju liksom ja, att man kommer dit och så småsnackar man och så, ja, du vet det här kontorssnacket. Och att man då ska bli hyfsat duktig på danska. Men, och sen så jobbar jag, just med det jag gör just nu, jobbar jag ju själv. Så att jag har ingen kollega jag har så här direkt kontakt med varje dag. Men vi har ändå vårt morgonmöte. Så det är det första jag gör på morgonen. Berätta vad jag gjorde igår, vad min plan är för idag. Hur jag ligger till till vår produktägare då, som håller koll och ser till så att allting flyter på för oss. Nu kör vi inte Scrum, men han är ungefär som en Scrum Master också då. Tagit sig den rollen med. Ja, och sen sätter jag mig och jobbar. Tills jag känner att nu orkar jag inte mer. Kanske jag tar och springer en runda eller någonting och sen avslutar jag dagen efter det. Det är svårt när man jobbar hemma, när man bara sitter hemma, att bara så här, okej, nu är jag färdig med jobbet. Jo, så då brukar jag ut och göra någonting för att liksom, så bara koppla bort nu, hem, nu är jag för klar. Det är nog vettigt. Det är bra att ha en Agnes och behöva gå ut och gå med också, kanske, som precis, hjälper precis till lite där. Agnes var det, va? Så att jag inte sa fel. Och somnat också till och med. Men danskan, jag tycker det är lite spännande. För nu vet inte jag, det här kan bli en lång utläggning. Men jag är uppvuxen på västkusten. Och när jag var liten, och då pratar vi 80-talet så här. Då var det ju liksom svensk TV1, svensk TV2 och dansk TV1 och dansk TV2. Och det var alltid dansk TV hade alltid de bästa filmerna. Så det gjorde att man var tvungen att titta på så här Indiana Jones på dansk TV med dansk text. Och då lärde man sig liksom ändå att hänga med så att man ändå förstår danska och sådär. Men sen har jag förstått att, jag vet inte, hur ser det ut för dig som ändå också, du är ändå uppvuxen ganska nära Danmark. Hur blir det, hjälper det någonting eller är det liksom svårt? Ja, så jag är lite avundsjuk på er generation just med TV. Att, jag har en äldre kollega på Järbra också som också är svensk, som bor nere i Trelleborg. Och han har ju mycket lättare för danskan än vad jag har. Och särskilt när de pratar fort. Så, nej, jag hänger inte med. Stopp. Byt engelska. Ja, precis. Men ja, visst, att jag bor nära Danmark har ju haft sina fördelar. När jag har varit ute och tävlat med hästen så har jag tävlat mycket i Danmark. Och hade jag inte gjort det så hade jag varit helt blank. Men sen är ju jag ett internationellt företag också, så oftast har vi någon engelsktalande med i våra möten, vilket gör att... Och du bara, vad bra, hon är med idag, så att nu så får vi prata engelska. Precis. Nej, så det är 90% av det är det, pratar vi engelska. Och hela vårt testteam är i Kina. Jag kommer inte ihåg vilken stad det är, men det är... Så att på morgonmöten och sånt är det alltid engelska. Och dokumentation antar jag, engelska också. Precis. Så att egentligen, danskan är bara till om jag skulle åka till kontoret och småsnacka med folk. Ja, men det får vi väl hoppas att du får möjlighet här snart. Ja, jag känner mig för det. Inte så långt bort. Men JavaScript, om vi tittar lite på det, då sitter du inte så mycket i ramverk och så här, eller är det mycket liksom bara ren native, eller hur ser det ut? Ja, det är det. Och det är väl en sak jag saknar. På förra jobbet var jag full stack och jag satt med Kotlin och vi satt med Vue från början på frontend. Men gjorde vårt eget lite front-end ramverk till slut. Aha. Spännande, men alla verkar landa där till sista. Ja, men precis. Och så var vi, det var ett litet företag ju, så vi hade ju möjlighet till att experimentera lite. Och då kände vi väl att ingen av ramverken tickade alla boxarna. Så då slutade med att vi gjorde någonting eget. Väldigt simpelt såklart, men...
Och det kan jag väl sakna. Vanilla JavaScript, det är kul på sitt sätt också. Det finns inga ramar, inga hämningar. Du kan göra vad tusan du vill. Till mångas frustration kan jag meddela också som lyssnar på det här. Ja, precis. Fast jag som JavaScript-utvecklare tycker ju det är det roliga med det. Mm. Så att, precis. Jag tror man är antingen yay eller nej där. Japp. Hur, när du gick ut här nu, eller vi kan börja från, vi börjar lite från början, det är alltid spännande. Varför sökte du in till webbprogrammering i första läget överhuvudtaget? Kommer du ihåg? Ja, jag hade ju sökt, jag var mycket för träning och sånt innan. Kanske inte syns längre. Jo, det är det. men inte på samma sätt längre, det är jag inte. Och hade sökt lite sån här i lärare till idrott eller personlig tränarutbildning och sånt. Och sen så hade jag sökt webbprogrammering för att liksom, oj, det lät kul, men det är inte mitt första val. Det var typ 4 eller 5 eller något sånt. Oj, ja. Och sen under sommaren så kom jag på att men som personlig tränare och sånt så måste jag alltid gå omkring och typ så här sälja mig själv eller mitt företag. Och jag tror också det kommer ta ut det roliga ur träning för mig. Det är många personer som är jobbar med någonting kul och så behöver du aldrig jobba en dag i ditt liv. Jag är ju lite åt andra hållet. Jag tycker man har ju flera hobbies och väljer man att jobba med en av dem så har du en hobby du kan tjäna pengar på. Du kanske har en hobby för din hälsa och en hobby för ditt kreativa sinne. Och jag är ju mer att jag vill hellre dela upp det. Och det är inget fel på något av delarna. Man är som man är. Ja, men och då kom jag på att bara så här, jag vill inte jobba med träning. Och då hade jag webbprogrammering på listan och tänkte så här, ja, men jag tyckte ju det lät roligt. Vi hade ju bara lagt till det för skojs skull. Så jag flyttade upp det så att jag fick det som första val. Och sen när jag kom in så är det ju som alla utbildningar. Det är många som sållats bort där i början. Det är rätt så hög svårighetsgrad för att liksom, jag har fått säga att folk har det som krävs för att klara av utbildningen. Och sen efter det så blev man ju, när man kände att man klarade av det. Det var då man bara sa, men okej, jag är ju hyfsat duktig på detta. Detta liksom gillar mitt kreativa sinne. Jag har alltid tyckt om att skapa och göra saker. Och såklart kan man ju inte tänka bort att det finns jobb inom det. Och att man vet om att man kan tjäna en bra slant för det med. Och det gjorde väl att man tog sig igenom. Mm. Precis, och du läste ju på campus också, men ni var ett ganska gött gäng liksom, som hängde ihop så där också. Det hjälper ju också till, och nu hoppas vi att vi kan också ha det på distans liksom, att man känner att man kan få stöttning i grupperna och så där. För det tror jag var viktigt för hela gänget där, liksom. Det kändes som att ni lyfte varandra. Ja, precis. Jag hade inte klarat av det lika bra på distans. Det hade varit svårare både att sätta sig ner och plugga och att alltså man hade kompisarna till att okej, ses vi, nu har vi tenta då eller det ska vi in om några dagar, så nu sätter vi oss på campus och så stenhårt hela natten liksom. Ja, precis. Så jag har ju mycket att tacka för mina campusvänner. Men det tror jag många känner att det är svårt att hitta motivationen och till att göra det själv. Så att jag avundar inte er som är på distans just nu. Min syster pluggade i Kalifornien och har ett år kvar. Men kom hem förra sommaren eftersom att de typ blev utskickade. Så att hon har också suttit på distans senaste året. Och hon tar också examen denna. Men hon har kunnat fortsätta plugga då i alla fall. Så det var inte så att hon fick liksom pausa? Nej, hon har kunnat plugga på distans. Men det har ju varit tufft. Särskilt när man är van vid att sitta på campus också. Mm.
Kommer du ihåg vad du gjorde för projekt i årskurs 1? Många av de här studenterna, eller vi har studenter som både läser årskurs 2, då gör de ju det här stora kundprojektet som ni också hade. Minns du vad det var på för företag där? Nej, jag kommer inte ihåg vad det hette. Kommer du ihåg vad ni gjorde? Ja, vi gjorde ju typ något litet, något, hon ville ha något administrativt som hon, jag kommer inte ihåg vad det var hon jobbade med, men hon ville samla data om sina kunder och lite sånt. Okej, nej, det minns inte jag heller då. Det var något generiskt så här som jag inte kommer ihåg riktigt. Ja. Och kommer du ihåg vad du gjorde i projektet jätten? Det här individuella? Ja, det kommer jag faktiskt ihåg. Det var länge sedan, men det kommer jag ihåg. Då gjorde jag Keep, Google Keep, en sånt anteckningsblock. Just det. Och så gjorde jag med real-time data, så delade jag den länken med folk i min, eller personer i min familj. Ja. Så att jag kunde ha det uppe och så skrev pappa en liten anteckning och så ploppade upp för mig. Så kolla, någon har skrivit en anteckning för 2 minuter sedan. Jag bara får nu helt precis se framför mig typ så här post-it-lappar nästan, ja, eller någonting. Var det det? Ja, ja, lite glada färger, så här pastellfärger, ja, post-it-lappar. Ja, såklart. Ja. Ja, men då minns jag den. Ja, kul. Ja, yep. Ja. Ja, och det var ju... Det var ju vid det projektet jag tror att man liksom, eller många utav oss hade nog samma insikt, eller kom till samma insikt under det projektet som jag. Att man bara såhär, jag klarar ju av att göra detta. Ja, det här kan jag, liksom. Ja. Och sen tar man sig igenom resten av utbildningen efter det, tror jag. Ja, där hör ni, fasen, det är väl, kan ju inte bli bättre pepp, eller hur? Så här. Ja, men perfekt. Ja. Är det någonting när du sen har gått ut här nu, är det något du kände att bara shit, det där, du har ändå träffat på kollegor som har gått andra utbildningar och sådär säkert, och känner du någon, är det något du känner att bara shit, varför hade inte vi det där, de verkar ju liksom ha mycket bättre koll på de här bitarna och sådär. Ja och nej, alltså det, jag tyckte utbildningen var väldigt bred och tog en bra grund i många grejer. Och sen handlade det ju mycket om vad jag hade för intresse för saker jag kanske inte var så duktig på. Till exempel när jag kommit ut i arbetslivet så har det varit mycket, mycket mer fokus på säkerhet. Och jag vet att vi hade någon kurs inom det. Men det är inte ett intresse för mig. Så att för mig har det alltid varit lite mer tvingat. Någonting man behöver göra. Och så jag kommer ihåg att när jag kom ut i arbetslivet, jag bara, oj, jag kan inte så mycket om detta. Men Rebecca, du hade ju en kurs innan det. Varför? Liksom. Tredje året gick jag ju mest för att jag inte kände mig redo för arbetslivet än. Och det tycker jag, det håller jag fortfarande fast vid. Går man 2 år och känner... Jag vet inte om jag vågar. Nej, men går det tredje året och känner jag lite mer säker på det. Och nu har vi ju gjort om också. Så när du gick så var det lite mer, det var ju det här lite mer ihoppusslat av lite kurser från höger och vänster så där. Och tillsammans med lite andra utbildningar så nu, i och med den nya utbildningen, så det tredje året nu kommer ju vara också lite mer fokuserat. Vi kommer att titta mycket mer på liksom lite större arkitekturer och sådana här saker inom webbutveckling. Så att, och även att få in det här, det tror inte ni hade, eller hade du det? Läste du Web Intelligence med Johan Hagelbäck? Borde nästan ha varit att du gick ut innan den kursen skapades. Ja, nej, jag känner inte så här lite maskininlärning och sådär. Ja, okej. Okay. Ja, men då... Nej, ingen maskinutlärning. Nej, jag tror den kan ha kommit. Ni hade kanske honom i någon sorts den här Java-algoritmgrejen, var han nog säkert att hjälpa till när du läste. Ja, ja. Just det. Och det var någon lite mer avancerad kurs i tredje året, tror jag, för mig. Precis, japp. Ja, är det någonting, du har ju redan skickat med så himla mycket till de här studenterna nu, men är det någonting du känner sådär, liksom, du skulle ändå vilja, liksom, ja, men tänk på det här, dels under studierna, efter något du känner att bara, det där skulle jag vilja. Kan vara svårt att komma på också. Ja, nej, men var inte rädda för att ni inte kommer få jobb. Det finns jobb för er, men ni, det här har jag sagt till min syster nu också senaste halvåret. Ni kan inte sätta hur, alltså
folk går in med att ja, men det finns jobb till oss som programmerare och vi kan sätta lite krav. Och där säger jag väl att sätt inte för höga krav på ditt första jobb. För att det viktigaste är att du kommer in i arbetsmarknaden. Och sen ditt andra jobb kan du nu ställa lite mer krav på. Alltså både lönemässigt och förmåner och vilken tech-stack du vill jobba med och så. För att det viktigaste är att du bara kommer in i arbetsmarknaden just nu. Det kanske nu har jag inte tänkt på innan, men när du säger det kanske till och med finns en liten fördel i att det där första jobbet inte är det perfekta jobbet. För att man kanske blir tvingad att röra sig ett steg. Det är ofta där den där stora lönen. Går man in som junior och börjar på en lite lägre lön och sen stannar i det företaget resten av livet, då är det nog risk att man hakar efter i sin löneutveckling liksom hela tiden. Så att det kanske är bra att ha den tanken att jag gör 1, 2, 3 år sådär på ett ställe. Sen ska jag gå vidare till något annat. Ja, och där hade jag ju fördelen att jag var anställd hos ett rekryteringsföretag första året. För sen när jag skulle bli anställd hos det riktiga eller det faktiska företaget, så sa jag till dem att jag måste se detta som ett jobbbyte för att kunna få upp min lön utifrån den låga utgångslönen jag hade som nyexad. Den ville jag ju inte fortsätta på när jag då bytte jobb. Ja. Och där hade jag ju fördelen att de kände ju mig så väl redan och visste om att de ville ha mig på företaget. Så jag hade ju möjlighet att sätta lite krav på dem. Det är bättre att ni liksom går in med en lön ni känner att okej, kanske inte det jag önskade mig, men jag klarar mig ett år. Och också glöm inte bort att det finns möjligheten att säga att ja, jag kan gå med på denna lönen, men jag vill ha ett nytt lönesamtal om ett halvår. Om ni inte skulle vara nöjda. Så det finns många fler alternativ än att säga att nej, jag skiter i detta, det var inte det jag hade tänkt mig. För att då kanske det bara tar längre och längre tid för att komma in i arbetsmarknaden. Och era förväntningar om att vi är eftertraktade är sanna. Men det är ingen som vill anställa en nyexad för 30 plus lön. Det är svårt. Så att bättre sänk den ribban lite och sen ställ extra höga krav till nästa jobb. Eller om ni som sagt ber om en ny löneförhandling efter ett halvår. Mm. När ni har visat era kunskaper och att ni passar in. Jag vill utmana dig lite på den siffran. För min känsla senaste åren är att det har krypit upp lite. Och jag skulle nog säga att som nyutexad, i alla fall om man har gått 3 år, så är det nog inte helt omöjligt att man ligger på kanske 32, något sånt där. Ingång. Det är inte alls ovanligt. Jag är ju bara halvsvensk, så att jag har inga problem att prata lön. Precis. Vad tjänar du då? I danska eller i svenska? Svenska, för att danska är 1,3 eller något sånt. Jag är 1,3-1,4. Ska vi bara skriva. Ja, just det, måste du räkna om för att du får i danska såklart. Ja, då har jag 60 svenska. Ja, det är inte... Och det ska jag säga, det är faktiskt rätt bra. Det är väldigt sant. Men det handlar ju om Danmark och att jag jobbar i en storstad utan att behöva bo i en storstad. Just det. För om man skaffar sig Stockholmsjobb men bor som mig lite utanför eller på landet, så har man inte den hyran man behöver för att bo i en storstad heller. Precis. Så det är också värt att räkna in. Och sen är danskarna betalar ju mycket mer i skatt än vad vi gör. De betalar ungefär 37-38%. Och du skattar i Sverige, eller hur funkar det när du skriver? Eller du måste Jo, jag vet. Jag känner lite folk som har jobbat sådär också. Det är inte helt enkelt. Nej, det är inte helt enkelt. Och det känner jag ju lönen är ju en stor anledning till varför jag tog mig an det struliga med att jobba i Danmark också. Men just nu, så eftersom vi jobbar hemma så mycket, så skattar jag i Sverige. Däremot får jag inte den skatten förrän nästa år när vi faktiskt gör någon sorts jämkning eller något. Just det. Så att
Men ut efter detta här får jag, ska vi säga, 38 svenska. Ja. Och det är ju fortfarande fruktansvärt det är mycket. Det är väldigt, väldigt bra. Ja. Men jag började också på 25 på mitt rekryteringsföretag. Ja, men då var det ändå också 4 år sedan. Så att, ja, jag tror det kanske, det kanske det skulle ändå, jag skulle nog säga att det kanske då, det är runt 29-30 kanske idag på samma jobb då. Så att, ja, nej, men det är det säkert. Det är, helt okay. Det är klart, det har ökat också. Ja. Och det är väl min bild också när jag pratat lite, om man tittar upp mot Stockholm, så just så här seniorutvecklare, för det är ju det du får räkna dig som, så är väl klass, alltså så här bara standard är väl ungefär 50 har jag hört. Alltså det är någon sorts liksom så här standard, så här, ja men 50 det där, man börjar prata och så kan det vara plus lite sådär. Ja, och det beror ju också på hur stort företaget är. Och det är ju, även om jag tog det här danska jobbet mycket på grund av lönen, och för att jag ville då prova jobba i ett stort företag, så är jag ju nog lite mer för att jobba i mindre, kanske en 20-30 pers stort företag. Jag hade trivs bättre, eller jag trivs bättre i en sån miljö. Yeah. Och då fattar man ju att då får man ju gå ner i lön än vad man har på ett sånt här stort internationellt företag. Japp, precis. Vad kul. Mina hörlurar ligger där helt trasiga. Vad ska jag köpa för något? Jag behöver ett headset, jag behöver en bra mic och bra lura. Vad har du? Ja, jag har 50% rabatt, Johan. Så att det är bara att rädda mig. Nej, för annars, dessa här som vi sa innan vi började gå live. Dessa är Evolve 75 eller 85. Jag ska bara säga, 85 är de. Evolve, jag lyssnar Tobias här också som behövde nya lurar med. Ja. Och de är ju fruktansvärt bra. Men de kostar ju 5 000. Ja, det är ju ganska saftigt för hörlurar, absolut. Så köpte jag dessa för så länge sedan, som är sporthörlurar. Också jättebra, superbra mikrofon och sån här active noise cancellation har de på alla sina hörlurar nu, tror jag. Och de gick för 2 000, tror jag. Man kan aldrig få för mycket hörlurar, det är ju det som är. Det känns som en ganska så här stabil bransch, så, för att det är inte som förr att man har ett par och så nöjer man sig, man vill ha det för alla. Nej, precis. Och det har ju gått superbra för Jabra nu också under pandemin när alla börjar jobba hemifrån. Med det. Ja, det måste ju vara liksom för alla de här bolagen, alltifrån, ja, jag kör ju Röde och allt liksom måste ju explodera. Rebecka, det har varit jättekul att se dig igen. Det var några år sedan. Du hade väl examensceremoni på slottet, eller hur? Ja. Japp. Det får vi ju inte i år tyvärr heller, utan vi kommer att köra en digital variant. Så det är så himla, jag tycker det är så gött med den där examensceremonin. Liksom. Och så träffas man efteråt. Och så. Ja, så, men jättekul att se dig och stort lycka till i framtiden. Vi kanske hörs om några år igen, så får vi se var du befinner dig då. Kanske är du på Java, kanske är du någon annanstans, man vet ju inte. Så, tack för att du ställde upp. Ha det så himla gott. Ja, hejdå. Tack så mycket, Johan. Vi hörs.